Jag ska köpa syns en ny kniv. Syns och tar ner. Ja, jag vet. Jag vill ha en safirkniv. Väl slipad, speciellt för sheriffer. Och jag har råd med nya knivar, fan. Åh, nu ska vi poppa ballonger. Nu ska vi använda vår kniv till att göra ett litet barnkalas. Vi kan ju kunna kasta dart, liksom. Ja. Varför ska man kasta sina knivar i ett badhus? Ja, precis. Och vad gör ballonger i ett över en hel ballong över en pool? Är det frågan? Jävlar, alla kastar knivar mot den sista ballong. Och så vinner inte jag. Jag hatar inte jag vinner. Ja, jag hatar inte jag vinner heller. Det är så här liksom, det känns så förlorande. Ja. Det är nog vad definitionen av det är, men ja. Men det här är kart ride, inte a penguin. Så blir en penguin i farten någonting. Om du tänker det. Om vi får prova. Om du tänker det är en bra idé för Roblox, tänker du då bara, man ska åka en minecart in i en pingvin. Jaha, var det inte tills man blir en pingvin? Nej, det är bara in i en pingvin. Ja, vi provar. Åh, kan jag åka? Vi kan åka bara två, samma. Nej. Hoppa på. Går det? Det ser värst ut som det är två sitter. Du sitter på sidan. Kom igen, jävla fetrövade snubbe. Kom igen, hoppa in då. Okej, okay, ta en minecart skin, alltså. Efter oss bara. Så klickar vi samtidigt. Ja, men det går inte, vänta. Ja, man måste... Vänta. Oh shit, nej, jag menar inte så. Jag tänkte att vi skulle båda. Jo, men det här funkar. För mig så glider du efter. Jag står i den för mig. För mig står du, glider du efter. Det kan bli problem. Det kan nog bli det, tror jag. Men det är lugnt, vi åker. Vad gör de där pilarna? Och varför är Minecraft i bakgrunden? Vad gör pilarna? Pilarna klickar ju fram den. Du klickar i mitten för att välja att åka. Så jag klickar upp pilen för att åka snabbare och långsammare. Oh shit, håll dig Mar. Marcus. Jag pausar här för dig. Okej, okay, jag dör och hämtar en ny vagn. Okej, okay, men då dör jag också och hämtar en ny vagn. Det är har du märkt att det är Minecraft bakgrund eller? Jag sa det förut. Jag bara föll ner på ett gräsblock. Okej, okay, Danne, vi tar två brevar. Ja. Oh, vi klickar fram de här två. Så. Danne. Det står en snubbe i vägen. Okej, okay, båda klickar på start samtidigt. Klara, men det är så färdiga. Okej, okay, vänta. Klara, färdiga. Men fan, vad håller han på med? Klara, ja. Färdiga, kör. Vad fan hade du gjort det senare? Du fastnade i dig. Det är ju hans fel, jag är just jägel. Okej, vänta, jag pausar lite och sen åker okay. Jag. Säger, nu är det bra. Ja, men det här ordnar sig. Alltså, kan han sluta? Eller? Sluta stå i min vagn. GTH här, alltså. GTH. Gå och spela GTA. Alltså, har du tänkt på hur små vi är när det är gräsbock direkt under här? Aha. Så jävla små är vi. Vad är det Minecraft överhuvudtaget? Ja, det är inte det enda spelet det finns rails i. Danne, ser du där borta eller? Framför oss? Ja, jag vet inte. Det kommer bli jättesjukt. Jävla spiraler åt helvete. Ser du vad vi väntar på eller? Jäklar, det här kommer gå... Det här kommer gå hårt alltså. Uppförsbacke? Fan, det här kommer gå hårt. Rails. Vi bara åker efter varandra som om vi vore gärna. Där borta är Riddle om du ser det. Är det? Där borta någonstans, ja. Nej, lite Gekus värld. Just det här biomen de har tagit kort i är värsta snygg. The cake is a lie. Ja, det är den faktiskt. Jag fick ingen cake. Den här jäkla bakgrunden är lie. Det kändes, när jag föll ner här, jag trodde liksom att jag landade på block. Jag trodde liksom bara, what the fuck, landade jag på den nyss? Jag kör så här first person view nu så att jag får äkta känsla att jag åker en bergdavan. Ja. Eller tåg som åker väldigt väldigt konstigt upp i en gruva som inte existerar på land. Nej, det här går inte fort heller. Jag tror det skulle gå fort. Jag tror det skulle vara som Marble Rise fast på hjul istället. Ja, fast du vet, vi kan ju, alltså gör inte det nu. Men du kan klicka på klicka upp den så att du får mer fart. Men jag tror att vi kommer antagligen krascha om vi gör det. Så jag tror inte det är säkert att göra det. Så det här är lite mer som en safari ride kan man säga. Ja, exakt. Så menar jag bara att vi ska bara njuta av den fruktansvärt dåliga utsikten. Den fruktansvärt pixliga och äckliga. Liksom, vad är det ens för landskap han har fått? Det är inte speciellt nice. Jag tycker det berget har varit ganska fint. Men just under oss är det bara en massa geggade. Jag tänkte så här, varför stod han här när han tog bilden? När man kan stå på så mycket bättre. Varför flög han inte för?
Ja, varför flög jag inte 1000 mil ovanför så att jag i alla fall passar in på något sätt? Vi ser ut som myror i en Minecraft-värld. Jag känner mig så jävla liten jag. Alla känner mig mer liten. Tänk dig, Marcus, när som helst kommer vi snackar om att stora katter kommer komma i dropper världen. Det kommer hända, fast ditt skin kommer komma här och så bara, åh, titta, myror. Åh, nice, de kommer jag ha som husdjur. Alltså, vem fan har byggt det här? Det här är en riktig hippiebyggnad. Darre, vet du vad jag såg nu? Nej, det är inte så gubbe där. Vi ska igenom Steve. Ja, vi ska. Men det är en bebis. Ja, det är en bebis, Steve. Det är Steve som 6-åring, vi ska igenom hans mun. Men kolla också vad som finns på sidan där. Längst ner i vänstra hörnet så står det RF, become a famous forum poster. Vem fan vill bli famous för att posta ett forum? Hur blir man inte famous för det? Men man kan väl bli ett famous troll eller någonting. Ja, typ. Alltså, det känns som att när vi åker hitåt, då kommer vi åka längre från bakgrunden. Alltså, man blir typ deppig av att bakgrunden inte rör på sig. Vi har inte åkt någonstans. Vi har inte rört oss någonstans för den här blocket. Du föll ner på den där. Nej, det är jäkligt. Alltså, oavsett vad vi är, vi kommer bara falla ner på det. Ja. Fast nu när man kan ta sådana, du vet, bilder med Google. Ja. Eller, nej, eller med din telefon, vet du, sådana här... så här, vad heter bilden? När man kan se åt alla håll. Panorama. Ja, exakt. Kan inte du göra din egna bakgrund och lägga in i din Roblox-värld så här? Vi är på Liseberg, allas ansikten är överallt. Jo. Nu åker vi igenom 6-åriga Steve. Han är så jäkla gullig. Nej, gud. Nej. Han har fortfarande... Alltså, han är så mustasch, jävla pressad. Nej, han är normal. Fast han har jävla ful mustasch. Åh, fy fan. Han känns sexigt. Kolla i hans hjärna nu och se om han har någonting. Nej, helt tomt. Ja, men det kan man ju förstå. Så som han ser ut. Åh, jävlar! Vad fan är det här då? Det är läskigt. Jag vet inte. Det är den där snubben. Nej, det här är läskigt. Jag vill inte... Jag, fan. Jag vill inte vända. First person. Nej, jag vill inte ha det här. Åk in hans mun där nu. Åh, fy fan. Okej, det är kört. Jag halssugs inte i alla fall. Nej. Ja, han hade någonting inne i sin hjärna. Ja, fast han hade fan ingen inredning. Så ska du säga att det är någon där de är dumma i huvudet. De har fan ingen inredning i sin hjärna. Det här känns lite som Flume Ride faktiskt. Ja. Okej, men nu kan vi speeda upp det här. Så vi klickar på pilen framåt på mitt kommando. Ja, okej. Okay. Klara, färdiga, kör. Det är lite skit. Min åkte snabbare, jag åker in i det nu. Jag vet inte, jag spamklickar då. Oh, okej, okay. Spamma. Okej, jag spammar också. Jag är skitsnabb nu. Holy shit. Det gick ju stopp här. Ja, fan, det är slut. Nej, vi är bara vid kartrider istället. Det är en checkpoint, Anne. Ja, vi får åka vidare då. Ja, så nu kan vi ta speed upp direkt då. Här finns bara två karts. Ja, jag åker längst fram. Jag är test. Nej, du kan åka längst fram den här gången. Okej, men jag kan bara åka iväg från dig. Så kan du starta igång den. Så. Okej, så fort vi startar nu så klickar igång. Spam, klicka bara den där pilen, okej? Okay? Ja. Okej, klar för kör. Don't care where you get. Fan, går det snabbt. Jag åkte! Och jag också. Okej, det var lite för fort faktiskt. Lite för fort, ja. Okej, vi kör inte riktigt lika fort den här, men fast fortfarande hyperspeed. Men jag spånade längst bort ju. Ja, hoppar du ute på den gula? Nej. Då kan jag säga att vi skrotar den här banan. Jävla skit. Det här är så här jump in, eller jump typ 1 miljon feet to win admin. Vad vinner man? Inte pengar, inte sedlar, inte äran. Du vinner admin, eller? Du får ta bort skiten om du vill. Ja. Det här är en bana som handlar om att man ska bli äten. Okej, okay, kanibalen hade älskat det. Vad fan? Vad är det här? Alltså, har du sett det? Det är sjukt. Det ska inte finnas mat som är så här stort. Ja, men ser du den här korven? Jo, ser du inte den här jävla bananaskidsgrejen? Hey, Danne! Det är inte bara en korv, det är en korvmobil. Det är en bil, Danne. Ta kniven och kör den. Okej, okay, Marcus, throw your knife and drive your knife. Driving knife är det här. Kom igen, vi åker. Var ska vi? Jag ska stäba den första jag ser.
Jag ska mata den först. Okej, Marcus, du gillar inte... Här kan man hoppa ner. Här, kolla. Vindruvor med kärnor i, va? Jag skär ut dem. Ah, man måste klara de här banorna för att åka i de andra banorna. Så vi ska äta den här. Vi ska mata den här snubben. Det här är Roblox. Okej, vi kör. Okej, kom igen. Alltså, vem fan vill äta en kniv? Åh, jävla vad gött korven glider i hans mun. Ät. Ät, jävel. Fan, ta ät. Jag matar han. Han är mätt. Det kommer ett ljud. Det kommer bara nom, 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 nom. Danne, vi matar den här jäveln. Åker vi hans tarmar nu? Ja, och så fick vi 20 poäng när vi kom ut och röv. Ja, vi kom verkligen ut. Jag pallar inte sånt där. Det här är så jävla Roblox. Ja. Jag lovar att det är han själv som har spelat in djuret i gubben också. Bara nom, nom, nom. Okej. Jag är en pizza idag. Jag tänker mata han med lite tuggummi. Okej, Danne pizzeria, kom hit. Men är det som åker med skolbuss? Det är skitstort ju. Jag kanske får minuspoäng för att jag matar honom med sämre varor. Jag fick det. Fick du? Nej, jag fick inte. Okej, kom. Jag fick 20 för en matbit. Nu matar vi han med godis. Ja, kom igen då. Ta tuggummi, det blir bra att äta. Woohoo! Yeah! Sen, nu har jag kollat på videos om water slides. Nu jävlar är det dags för det här. Oh shit, mata honom! In med pizzjäveln! Lyssnar du på nom-nom-ljudet? Nej, jag föll ur! Jag flög ut. Jäklar, hur långt jag flög då? Oh shit, jag kom in i hans mun. Jag flög utanför kartan. Han nom-nommade inte. Jag vet inte. Jag kör kormobilen nu. Bara för att... Jag väntar på dig. Ja, vänta på mig. Du kan ta vindruvbilen, kan du göra. Fan, vad mycket mat som kommer igenom hans röv. Ja, eller nu kan du köra kniv och bilen, om du vill. Kniv och bilen, det går inte att säga. Okej, vänta, är du den här biffen? Nej, för fan, jag är korven. Nej, okej, då är jag biffen som ser ut som något helt annat. Kom hit, jag är en äten jävla porkchop. Okej, nu kör vi. Kolla. Rakt in med korven i hålet här. Nu kör vi. In med biffen i hålet. Åh nej, jag krockar i väggen. Jävla level 1. Men det är en jävla snubbe som försöker hoppa på mig. Fan. Nom, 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 nom. Har de ingenting bättre att göra än att försöka stjäla mat från en snubbe? Dessutom respawnar maten. Vad gör de? De låter mig inte komma in med maten i hans mun. Jag fick one slide experience. Man får helt enkelt experience av att glida i folks magar. Nu äntligen. Nu kan jag mata med den här jävla biffen. Jag åker baklänges i hans mun. Jag tänkte, jag kör vindruvbilen. Det känns nice. Får man mer jag tror jag fått motorstopp. Jag får druvstopp. Men Marcus, vad tog du vägen? Jag kommer upp nu. Men alltså, du, jäklar om man behöver poäng då för att kunna köra vissa stycken. Ja, vi behöver bara levela upp till 100, sen är nästa. Okej, ja, men då fortsätter vi. Bara kör rakt in i truten på honom. Fan, den här kniven låg upp och ner på. Fan. By the way, du har ett steg längre än mig, så jag måste vänta. Har jag ett steg längre? Nej, min matbit försvann. Kan bara jag... Nej, okej, den åkte ner i magen på honom. Man blir en annan färg när man kommer ut ur honom. Blir man? Ja. Jag tar skolbussen nu. Hänger du med? Ja, då borde vi kunna sitta i samma båt. Ja. Nej, men... Ja, jag blev utknuffad av en tårta. Okej, kom hit nu, Danne. Nej, jag är i magen igen. Jag tog kycklingklubban. Fan, de... Låt ut väget hans mun. Alltså, vad är det här för sugrör han har in i sin mun? Vem har beställt jävla fraktningsservice för att... Skolbussen är det sämsta man kan välja. Eller, undrar om han blir mer mätt av stora produkter. Han borde ju bli jättemätt av en skolbuss. Ja, om en skolskjutning då. Han har så jävla lila läppar, va? Här kommer jag. Nej, Max, vi får inte plats i munnen samtidigt på han. Fan. Men han äter ju den här, verkligen. Ja. Ah. Okej, ja, vi får hoppa in i alla fall. Ja, tjena. Åh, jäklar, det ser ut som tornado avfall här inne. Jävlar vad han äter.
Bara spruta in däck och allt möjligt. Jävlar, det är du då. Okej, okay, men nu måste jag hoppa in en extra. Lägg märke till att du blir avföring när du hoppar ut. Aha! Man ändrar verkligen färg. Ja. Okej, okay, men nu måste jag gå en sista gång, så att nu får du vänta på mig. Ja. Jag ställer mig redo här vid 100 poängarna. Ja, jag kör med min pizza så länge. Iklädd i kniv. Iklädd i kniv. Ja. Vad fan är den 100 då? Nu kör vi pizza, yeah! Åh, den är unlockad nu, så den har liksom inga... Åh! Man kan, det finns två slides. Det finns, den delas på mitten direkt. Gör den? Har du 100? När som helst. Alldeles strax. Där blev jag bajs, precis. Nice. Kom och rimma. Ja. När du väl dör nästa gång eller kommer du som bajs, kolla uppåt. Man ser bara massa jävla slides i allas mun. Vi tar en bil tillsammans. Nej, jag tog kniven. Jocke med kniven. Ja, men då tar jag en bil. Jag står här så här klar inför skärning. Fan vad dålig den här svängde. Svänger radiusen i fan. Okej. Okay. Vi ska tarmskära honom. Nu kör vi. Klar, okay. Ja. Du kommer ju ta höger, jag kommer ta vänster. Oj jävlar. Oh shit, vad händer? Oh shit, vi tog samma. Vi kom i samma. En kniv och en bil i samma. Jag är upp och ner, så jag ser inte ett skit. Oh jävlar. Vem är det här tror du? Ja, någon jävel. Det kommer i bil också. Han äter jättelångsamt. Och hans överläpp finns inte. Det här var ingen mage, det här var liksom bara ut i ett hål direkt typ. Ja, fan, vi blev skitdirekt här. Man får mer poäng. Vi fick 30 poäng. Alltså, du var ändå liksom segt som satan. Ska vi hålla på sen till klockan, eller nej, till 700 poäng. Men nej, alltså, vi kan bara göra så här. Vi kan bara hoppa i direkt. Vi behöver inte mata med alls. Jag tror inte det. Kan vi komma förbi de andra poängen? Nej. Det hade varit gött. Det borde vi testa. Alltså bara hoppa förbi alla och få as mycket experience direkt så vi kan köra de gamla. Nej, men det går inte. Eller vad menar du? Hoppa förbi alla? Ja, vi hoppar på varandra tills vi kommer över. Och by the way, man behövde inte ha någon mat eller någonting. Det var bara att hoppa in. Okej, men ska vi prova på att hoppa över varandra? Funkar det så, tror du? Ja, det måste du fan göra. Och när vi kolla här. Vi tar den dyraste vi kan hitta. Hoppar över den och då får vi skitmycket experience så vi kan köra alla normala. Ja, här då. 5000. Den är dyr. Ja, den är dyr, ja. Nu hoppar vi. Okej. Okay. Jävlar ska komma över. Vi ska greja där. Vi kan klara det här. You can do it. You can do it and you can go and set me free. Kom igen då. We know how to... Alltså, Nej. Ja! Nej! Kom du över? Ja! Fan, kan jag bara hoppa typ härifrån? Nej. Det går alltid att fuska i Roblox. Fan! Jag provar bara. Danne! Jag kan få så jävla löjligt fusk. Vad gör du? Okej, vänta. Du kan bara hoppa smaga, eller? Du kan bara hoppa ner på röret. Ja. Kolla, det finns en bala här under precis. Vänta. Ja, jag ska bara se hur mycket man får av honom. Det är ett jättelångt rör. Det tar jättelång tid att glida här. Vet du vad man kan göra? Man kan sätta sig ner och då glider man automatiskt. Lay down E. Ja, det kan man göra. Då glider man som världens bästa. Nej! Man kan inte ta slides som man inte unlockat. Åha! Skitbana. Ja, skitbana. Stäng av den. Skit. Stäng av den. Alldeles spelar. Ja, det är sämre musik. Det är såhär spacey, dunka-dunka techno. Ja. Nej, vilken tycoon ska vi ta? Det är en alien. Det är en alien. Vadå? Är det tycoon på det här? Ja, det är tycoon. Vilket tog du? Ja, jag tänker ta röd.